Välkommen till Karl-Ells ateljémuseum och Kulturnatt Stockholm 2021. Bredvid mig här så har vi gipsoriginalet till Ells fontän. Och i år så fyller fontänen 100 år. Och det vill museet belysa denna kulturnatt. Fontänskulpturen är huggen i granit och är placerad mitt i centrala Stockholm på Birger Turegatan. Och skulptören Karl-Ell, han fick uppdraget till fontänskulpturen av Eva Bonniers donationsnämnd 1917. Och denna nämnd finns kvar än idag. Skulpturen har en pelarform och här så har vi 3 huvudfigurer, kvinnliga huvudfigurer. Natten vilar sitt huvud mot dagen och deras hår är sammanflätade och de håller också varandra i handen. Dagen, hon tittar upp åt andra hållet och sträcker upp sin högra arm i en runda båge. Tredje figuren står lite för sig själv. Hon har ett böljande hår och format som en solkrans. Och det är morgonen. Och morgonen hon sträcker upp sin högra hand och håller i en liten fågel. Och sen har vi också andra figurer och varelser. Vi har slingrande växter och blommor. Vi har en uggla och vi har en måne. Vi har också en pojke, ett litet barn på en stork. Och sen så har vi en amorin med en pilbåge. Och i fantasin får vi lägga till en liten fågel högst upp på skulpturen. En gyllene fågel som finns med på granitskulpturen men inte på gipsen här i museet. Här i museet finns en stor del av Karl-Ells gipsskulpturer bevarade. Karl-Ell lät bygga ateljén som stod färdig 1919 och här arbetade han fram till sin död 1954. Och några år senare så blev det museum. Ell förberedde sig för arbetet med fontänskulpturen genom att studera platsen där den skulle stå, på en refug mitt i gatan. Han ville skapa en fontän som skulle passa in i stadsrummet. Han gjorde både små skisser och större förstudier i 3D. Några finns kvar i museet idag. Ell arbetade sedan fram den stora fontänskulpturen i lera. Den leran göts sedan i gips, originalgipsen. Och till slut så högg skulpturen i granit i full skala. Det tog ungefär ett halvår att hugga stenskulpturen. Och den är 265 cm hög och cirka 3 meter i omfång. Redan 1918 provades en modell av Ells fontän på platsen och en ledamot i nämnden uttalade sig så här. Den kommer att bilda en vilopunkt i vimlet där vandraren, då han i förbigående dröjer sig vid bassängens rand, må känna sitt sinne lyftat till konstens harmoni. Fontänen invigdes i november 1921 och den kom tidigt att kallas för Ells fontän. Och tanken var att det skulle komma vatten från olika punkter i skulpturen och alla formerna skulle vara täckta av en vattenslöja. Vatten skulle sedan samlas upp i en fontänskål där det skulle falla vatten över kanten och ner ett stort runt brunnskar. Men ganska tidigt så kom det in klagomål från förbipasserande att de blev blöta. Karl-Ells vision om fontänskulpturen är att det handlar om livet och tidens gång och om dygnets olika delar. Och då har vi då natten och dagen och morgonen. Och det finns också en rörelse i de här figurerna, liksom att vattnet i sig själv skulle skapa en rörelse i fontänskulpturen. Och också att man kan gå runt fontänskulpturen är ju en del i det hela. Med citat från Karl-Ell själv, att vattnet får spela, det var min tanke och önskan. Då först får det hela liv och mening. Vi får lägga till i fantasin idag hur vattnet duschar fram över skulpturen.
Vattenförsörjningen ändrades redan på 1920-talet efter klagomålen och brunnskaret byttes ut mot ett oktagonalt podium. Vattnet rinner ner för skulpturen i små rännilar, men någon vattenslöja existerar inte idag. Vi får också med fantasins hjälp lägga till ljudet av pålande vatten. Med våra sinnen kan vi fördjupa och förstärka upplevelsen av Ells fontän. Se formerna i skulpturen och speglingarna på ytan. Titta på skulpturen i olika väderlek. Formerna ses kanske bäst när det regnar. Känn på granitstenen, sitt på kanten. Lyssna till vattnet och stadens brus runt om. Smaka på vattnet. Ja, det var ju tänkt från början att det skulle vara en springbrunn med dricksvatten. Och lukta på skulpturen. Vad händer då? Föreställ dig att du är natten. Blunda och ta in allt runt om. Och slutligen ett citat av Karl Eld om sitt konstverk. Det är ett fragment ur livet utan några filosofiska baktankar. Min idé med fontänen är sålunda en ljus idyll. Och så avslutar jag min visning om Elds fontän, denna kulturnatt från Karl Elds ateljémuseum.